Riesenbildschirm. So, willkommen till Immaterialrättsförelesningen som låter visst lite skrämmande på klockan 3 på eftermiddagen. Men ja, jag lovar att ni kommer att gilla det här. Det är ganska spännande faktiskt. För det handlar ju om att skydda sina idéer. Och det är ju så som ingenjör och designer att man utvecklar ju nya saker på löpande band. Och då uppstår problemet ganska ofta att man vill eller måste skydda en idé. Så att man är den enda som får ja, rättigheten att utnyttja den där idén. Det är ju det som gör vissa fördelar i livet. Så då börjar jag med en liten fråga. Den här grejen finns hos oss på Hus U i Östersund. Och jag tycker att den är en fantastisk uppfinning. Den gör nämligen att när man inte lyfter upp den här grejen, då stängs vattnet av automatiskt. Det är väl härligt, eller hur? Så det är en liten uppfinning jag har. Och vi kommer att undersöka lite grann om den här går att skyddas. Så det gör vi efteråt. Behåll det här i huvudet. Den här underbara uppfinningen. En gul boll. Så, då tar vi ett riktigt exempel. För att börja med, då har vi en flaska mineralvatten. Och den är ganska väl skyddad på olika sätt. Vi kan kanske bara kolla hur den är skyddad. Tycker ni att själva vattnet kan skyddas? Nej, det går faktiskt inte. Man kan inte riktigt skydda vattnet. Men man kan skydda de här tre sakerna. Ni ser kanske de här tre röda cirkeln. Det finns loggan. Själva loggan kan skyddas. Absolut. IMS, SDA eller vad som helst. IMSTA, så heter det. Så det kan skyddas. Namnet. Sen har vi nummer två här. Det är det här på toppen egentligen. Korken eller hur som helst man vill beteckna det. Och sen har man själva flaskan. Och flaskans form som kan skyddas. Så då har vi en jätteenkel produkt. Och den har redan tre olika former av skydd på sig. Det är fantastiskt. Så det här handlar som sagt om immaterialrätt. Och immaterialrätt är helt officiellt det rättsområde som reglerar rätten till skydd för olika former av immateriell egendom, så heter det. Och det finns fyra olika typer. Ni har visst hört av de här fyra olika typer förut. Patent, varumärke, design och upphovsrätt. Men bara tre av dem kan faktiskt registreras. Den fjärde, upphovsrätten, den går inte att registreras. Den händer bara. Det ska vi kolla. Och vad det betyder senare. Men vi kan absolut registrera ett patent, en varumärke eller en design. Vi ska gå igenom vad det betyder i detalj. Så om vi kollar den här flaskan igen, då ser vi att vi har förmodligen en varumärke för namnet Imstall. Men sen kan det väl vara så att vi har ett patent för den här korken. Och sen finns det en grej som heter designskydd som skyddar utseendet av själva flaskan. Det är ju inte någon flaska som helst. Den har ju vissa dimensioner. Den har ju en viss form. Det kan skyddas med en designskydd. Så varför skulle vi göra det här? Det finns ju ganska klara fördelar med det här. Första saken är att när man har en immateriell rättighet, då
då har man en förmögenhetstillgång. Så det är värd någonting. Det gör att produkten kommer att vara värd lite mer. Kanske ofta ganska mycket mer än det skulle vara utan. För det kan också betyda att du kan köpa en sån så att du får rättigheten att producera någonting även om det inte är din egen uppfinning. Du kan också sälja det om du inte vill utnyttja det, men då är det ändå värd någonting. Eller du kan behålla det och sen licensiera det, som betyder att du behåller rättigheten till uppfinningen, men du tillåter att andra personer gör någonting med det, fast de betalar dig. Så det kan vara ett strategiskt instrument för att få in intresse egentligen på någon produkt. Så man kan utveckla så många produkter som helst. Det betyder kanske ingenting. Men om man har en immateriell rättighet, en skydd, då har man liksom beviset att det finns bara en sån här metod eller objekt. Och den som äger det här, den har rätten att utnyttja den här idén. Så det är en exklusivitet egentligen man skyddar här. Och det kan tyda, om man glömmer bort det här, eller om man gör det här fel, att man missar ganska stora möjligheter att tjäna pengar. Då har vi som tråkigt exempel den här mannen. Han är nu en aristokrat, Sir Tim Berners-Lee, så han har fått det här Sir från Queen of England som tack. Men det var det enda han fick, för den här stackars mannen uppfann internet men patenterade ingenting. Så han helt enkelt tillät att hela världen använde uppfinningen och hade inte skyddat det. Så han bor fortfarande i sin liten lägenhet i London och har en cykel. Äger inte ens en bil. Och sen har vi de här andra två, Bernard and Murray, som bor i Spanien nu. Kommer ursprungligen också från England. Och de tjänade $500 miljoner redan bara i 2017 med de här lilla dumma smileys. För de skyddade dem. Så då kan man se en sån här otroligt viktig, underbar uppfinning som internet av Berners-Lee. Var ingen profit för honom, för han hade ingen skydd för idén. Och sen hade vi de här två gubben i Spanien som hade bara en lustig liten idé och skyddade den. Och nu är de miljonärer. Så kan det vara. Om ni vill veta allt om det här och vad som gäller här i Sverige, då är den här webbsidan kanske det bästa ni kan kolla. Och det är också bra för en ingenjör att kunna det här, att kolla om det finns patent. För de är ju skrivna på ett visst sätt och det är inte så helt intuitivt, så man måste liksom lära sig lite grann hur de är formulerade så att man förstår egentligen vad det är man läser där. För det är ju ganska juridisk skrivande som pågår där. Men den där webbsidan, den innehåller verkligen allt som ingår i patentskydd. Så nu kollar vi de här grejerna i lite mer detalj. Den första och viktigaste är ju en patent. Om man har en patent, då har man verkligen någonting som är verkligen underbart. Men den har sina begränsningar. Vissa personer vet inte om det går ens att patentera en sak eller inte. Och då har de den här tanken att de ska patentera en tjänsteidé eller patentera en slogan som "You can't cheat nature". Eller de ska försöka patentera ett namn, och de här grejerna fungerar inte. Det går inte att få patentskydd för de här tre sakerna jag nämnde. För en patent
fungerar för något annat. Patent är en sak som skyddar bara en teknisk lösning på ett problem. Och det kan vara en produkt, en mekanism, en formel, en metod, en process. Men det måste vara någonting som är absolut ny i världen och har aldrig syns förut. Så där kollar vi vad som egentligen krävs för att man verkligen får sin patentansökan beviljas. Så det viktigaste är att idén är verkligen ny i världen. Ni måste vara första personen i hela världen som kommer med den här idén. Och det vet man om man är den här personen eller inte. För det finns ju patentadvokater som tillbringar ganska mycket tid med att läsa igenom allt som finns. Och de ska visst fakturera ut ganska dyrt. Så det kostar kring 50-60 000 minimum att göra en sån här nyhetsgranskning. Då är det så att en patentadvokat ska verkligen kolla allt som finns i världen angående information om din uppfinning. Och om det dyker upp någonting som är liknande, då kommer du att höra av den där advokaten. Och det kan hända att de föreslår att du ändrar din uppfinning lite grann så att den kan fortfarande skyddas. Sen måste ju idén också ha en viss uppfinningshöjd. Och den är inte så lätt att mäta, men patentadvokater vet när en uppfinning inte har tillräckligt mycket uppfinningshöjd. Så om den är lite löjlig, då får den antagligen ingen patent. Då är frågan, vad är löjlig? Och det är alltid advokaterna som bedömer det. Och sen är tredje kraven att om man vill patentera någonting, då måste det vara industriellt tillämpbart. Så det kan inte vara någon unik grej man har lyckats göra bara en gång och sen inte igen. Men det måste vara så att man kan absolut tillverka det här i en fabrik så ofta man vill. Och sen får man sin patent. Så är det nämligen. Och det finns vissa begränsningar med patent. Första begränsningen är ju att patent gäller ju bara i vissa geografiska områden. Så när man ansöker om en svensk patent, ja, då är det underbart. Men då kan ju någon som kanske sitter i Kina eller Australien fortfarande bara bygga det här, för ni har ju ingen skydd där. Så ni måste egentligen bestämma er var i världen ni kommer att marknadsföra den här produkten eller processen så att ni ansöker om patent i det riktiga landet. Och det spelar ingen roll var det tillverkas så mycket. Det som spelar en roll, det är var det kommer att säljas. Sen är ju också en tidsbegränsning på ett patent. Den maximala tiden man kan nyttja en patent är 20 år. Och efter de här 20 åren, ja, då blir det offentligt för alla att nyttja den här idén. Så man har egentligen bara 20 år på sig, i Japan är det bara 16, för att profitera utav sin uppfinning. Och om det inte händer inom 20 år, ja, då är det tyvärr skört, för då får de andra också göra så. Och sen finns en intressant begränsning i vissa länder, här i Sverige också. Om man har en intressant uppfinning och ansöker om patent, då får Försvarsmakten kolla först om det här intresserar dem. Och om de bedömer att det är särskilt viktigt för försvaret, då har de rätten att köpa det här först. Så det betyder att de måste bjuda någon belopp till uppfinnaren som är lämpligt för det här. Och sen får man visst säga nej, det räcker inte, och sen kan man bara gå vidare. Men de har rätten att kolla först när man har uppfinnat någonting som kan vara av strategisk eller militärisk intresse.
Och vad kostar det här? Det här är inte exakt, för man kan verkligen, det är liksom allt gummi. Patent kanske börjar kring 3000 kronor med vissa saker, men det kan vara otroligt dyrt att få en riktigt bra patent. Jag fick min första patent när jag var 13 år gammal, och den var bara en tysk patent. Och det var okej, men den kostade kring, jag tror 30 000 eller någonting. Men andra patenter jag hade senare som var världspatenter, de kostade kring 600 000 till 1 miljon kronor var. Så det kan vara riktigt svindyrt att ha en riktigt bra patent. Och då måste man verkligen fundera om det kommer att vara värt det eller inte. Och själv personligen, helt ärligt sagt, tycker jag ju inte att det är absolut nödvändigt att ha patentskydd. För det kan vara så att man nyttjar det här. Det kan vara så att det är verkligen slöseri. Man måste ju tjäna in det här också. Så det finns många extra kostnader man kan ha. Och då betyder det också att i det verkliga livet inom industrin, då söker man inte patent varje gång man har någon ny produkt eller något sånt. Men då söker man ofta ganska ofta bara en designskydd. Designskydd, den är enkelt att få, den är snabbt att få, den kostar inte så mycket. Den skyddar också inte så mycket, men den är en grej man kan hantera ganska lätt som ingenjör inom industrin. Och det dyker ju upp grejer hela tiden. Man utvecklar ju hela tiden nya modeller, och då måste ju skyddas på något sätt. Då räcker det om det är kanske 5 år man skyddar det här för, och sen drar man vidare. Så designskyddet omfattar bara produktens utseende. Det betyder att det är helt rimligt att skydda sin produkt på så sätt, om det är bara någon normal produkt. Om det är till exempel bara någon sko, jogging shoe eller något sånt, då räcker det ju med en designskydd. För om det finns inga helt nya tekniska lösningar inom den där skon, då behövs ju ingen patent för det. Då räcker det ju med en designskydd. Och för att kvalificera sig för en designskydd med sin grej, då kollar man de här sakerna. Det måste igen vara nu, men i det här fallet betyder det bara att det här utseendet måste vara nu. Det gör inget om det är bara en sko. Men den där skon måste se ut som ingen annan sko har någonsin sett ut. Sen måste det också vara så att den kommer att, ja, den skapar särprägel. Så den måste liksom vara nästan instrumentell för att symbolisera någonting. Det kan vara märken, det kan vara en viss serie, det kan vara en modellstrategi, något sånt. Så särprägel måste ingå i det. Och det kan inte vara någon porträtt. Det kan inte heller vara någon namn eller andra skyddade verk eller statsvapen eller något sånt. Och sen har man sin designskydd, och de kostar liksom 500 eller något sånt. Så de är billiga, och de får man inom några veckor. Så då har vi till exempel de här två möjligheter att få designskydd. Den enklaste möjligheten, den är ju en oregistrerad design. Och den uppstår automatiskt när man skapar någonting. Så enkelt är det. Så länge ni signerar allt ni ritar och skissar med namn och datum, då får ni automatiskt skydd. Och det gäller 3 år efter det här datumet där ni har signerat det. Och sen kan man ju förstås göra det här lite mer officiellt också, och då registrerar man det här. Och då gäller det lite längre. Och det kan ju också vara värt det. Så det är liksom varje 50 år får man frågan i posten om man vill om man vill ha en förlängning av det här.
då har man sin designskydd. Och som sagt är den billig. Det finns en ansökningsavgift och den är bara 1900 kronor. Och sen kan det ju hända att de hittar någonting, men nyhetsgranskningen är inte lika strikt som den är med en patent. Så det går genom ganska, ganska snabbt och ganska billigt. En annan sak som uppstår ju ganska ofta inom industrin, det är varumärket. Och ett varumärke, det är egentligen ett kännetecken som skapar igenkänning. Och för att kunna få en varumärkesskydd för någon sak, då är det viktigaste att det här är en tvådimensionell sak. Så den måste återges grafiskt. Den kan inte vara 3D. Sen skenar den till någon typ särskiljningsförmåga. Och då måste finnas någon förväxlingsbarhet. Så vad vi egentligen säger är att det måste vara någon typ tecken, någon typ symbol som inte kan förväxlas enkelt. Då har vi egentligen uppfyllt kraven för varumärkesskydd så länge det inte handlar om någon officiell beteckning eller är förargelseväckande. Men även då är det relativt gummiartigt igen. Det fanns ju en australisk ölmärke som heter Fucking Hell. Och det var helt okej i Australien. Det är skyddat där också. Så då är det inte så strikt med förargelseväckande i Australien. Men jag vet inte om det var någonting i USA. Men man kan inte nämna någonting polis eller Air Force eller någonting om det inte är polis eller Air Force någonting. Ja, då får man sin varumärkesskydd. Och nu kollar vi bara kort vilka olika typer av varumärken finns, för det är lite, ja, det är ganska, ganska komplicerat det är egentligen, för det finns ju olika typer av varumärken. Jag tänkte på en sak där. Just Air Force. Det finns ju ett par skor som heter Air Force One. Ja, bra tanke. Då är ju associationen med filmen. Air Force One. Okay. Ja. Men det är väldigt bra observerat, för det kan ju, allt kan ju förklaras bort och annorlunda och så vidare. Så som sagt, allt är lite gummiartat i det här. Ja, men bra upptäckelse. Så varumärken. Man kan antingen ha ett ordmärke. Så den gäller när som helst någon stavar eller uttalar någon ord. IKEA, sådana saker. Så de funkar varje gång det känns igen som ett ord. Sen har vi riktiga logotyper. Och då har vi det här som exempel, en BMW-logo. Där det ingår bokstäver och ytografik i en viss konstellation och vissa dimensioner. Då är det en figurmärke eller en logotyp. Och sen finns det här. Personer som inte finns, men som betyder någonting. Jag vet inte vem den här är, men jag har läst att Carolina Klüft, det var någon person som inte finns, men som symboliserar någonting. Det var, jag tror, någon magasin som använde det här namnet för att ha någon kolumn, tror jag. Så det är helt okej. I så fall är det okej att ha en personnamn som är varumärke. Nu blir det konstigt. Man kan ha ljud som varumärke. Om ni har någonsin hört de här glass lastvagnar som kör runt kring husarna, då har ni hört en skyddad ljud, antar jag. Eller om ni lyssnar på radion, och då finns ju alltid någon typ jingle som betyder att nu kommer det reklam, eller nu kommer nyheterna, eller något sånt. Så det kan vara en skyddad varumärke i form av ljud. Sen har vi ju, det är förvirrande, då har vi en möjlighet
att skydda form som varumärke, det är ju visst förvirrande. För vi hade ju precis förutkollat det här med designskydd. Och i så fall med Toblerone till exempel, Toblerone choklad, då är det väl så att den där formen, den är avgörande för hela märken. Så det var därför de skyddade märken, märkens utseende med en varumärke. Så då räcker det inte längre med bara design. Det här måste vara en riktig varumärke. Det är någonting lite starkare. Sen kan man också skydda färg och lukt. Är det inte konstigt? Jag medger att jag har ingen aning hur man kan skydda lukt. För det betyder ju att man måste kunna definiera en lukt. Med färg är det okej. Okay. Då kan man göra det här. Färg kan skyddas genom... Man kan ju publicera recepturen av färgen. Då kan man ju säga, okej, inom RGB-spektrumet har vi 33% röd och 12% gul och så vidare. Och den där blandningen avgör den här färgen. Sen dessutom har den en viss namn. Det är ju i bilindustrin till exempel att det finns Resida, Green Metallic eller några sådana saker i samband med en receptur för hur färgen blandas. Så då är det en varumärke för en färg. Och sen kan man ju också skydda sin slogan som varumärke. Då har vi ju kanske hört alla möjliga. Nu kommer jag förstås inte ihåg några, men ni vet ju vad en slogan är. Det kan vara något sånt, upptäckt dina möjligheter eller något sånt. Det kan skyddas också som varumärke. Ja, och hur får man det här? Då är det samma sak som med designskyddet. Antingen man kör bara på och får det här automatiskt genom att man gör grejer och skapar saker och signerar dem och har sitt datum där, eller man registrerar dem på riktigt. Och när man gör det, då är det lite dyrare än designskydd, men inte så hemskt dyrt heller, så det är helt okej att skydda det här. Och det man ju verkligen gör, det är att man kombinerar olika skyddsformer. Så då tar vi den här hjälmen till exempel. Och då har jag nu tre exempel av skydd som ligger på den här hjälmen. Så då är det ju kanske så att hjälmen har ett namn. Och namnet är Speedy. Och då får vi en varumärke för Speedy. Så att ingen annan kommer att använda det här namnet. Sen är det ju kanske så att det finns någon typ teknisk lösning som är lite unik kring den där hjälmen. Och då är det kanske så att remmarna är fästa på ett mycket speciellt sätt som ingen annan har någonsin gjort eller beskrivit. Och då får vi patent för den där lösningen, för de här remmarna och hur de fästas. Och sen kanske utseendet. Så då beskriver vi att hjälmen är röd och den har en vit stjärna på sidan. Och sen finns det någon svart interiör och så vidare. Så det ingår i design och upphovsrätten. Och så har vi kombinerat olika skyddsformer. Det betyder inte att vi får dem billigare, tyvärr. Vi ska fortfarande betala för var och en. Men man kan absolut skydda alla möjliga aspekter samtidigt. Ja, då är vi tillbaka till den där ingångsuppfinningen. Då var ju frågan, tycker ni att den här kan skyddas? Har någon en teori om det här? Skulle någon föreslå att det här kan patenteras? Skulle gissa på nej. Jag skulle också gissa på nej. Bra jobbat. Ja, det är väl inte helt nytt. Vad sa du? Det är väl inte helt nytt. Det är problemet. Det är ju bara en boll. Ja. Så det är så att
Det kan väl vara så att det finns ingen beskrivning av det här i någon patentmyndighet, men ändå består det här ju bara av två välkända komponenter, och då räcker det inte för en patent. Det räcker egentligen för ingenting alls. Så det här är ett bra exempel av ett dåligt exempel för att ansöka om skydd för någonting. Så det här kan tyvärr inte skyddas. Ja, har vi frågor om det här materialet? Helt okej om det finns inga, för då betyder det ju att allt är klart.